enkel skatteindrivare. Har precis gjort sina runder bland traktens bönder. Han har gett dem som inte kan betala ett ultimatum. En månad. Så tar vi marken i betalning. På vägen hem märker han att han inte är ensam. Det rasslar i buskageträn. Plötsligt får han ett slag i bakhuvudet och faller ner i den mjuka mossan. I sin ilska driver bönderna tre pålar genom mannens rygg. Pålarna ansågs vara en slags försäkring om att mannen inte skulle kunna gå igen och hämna sina förbrytare. Tiden gick och bönderna, de återgick till sitt. Men det här är ingen vanlig mosse. Den besitter otroliga krafter som kommer att bevara liket i hundratals år. Och den här mannen kommer att bli känd som Bockstensmannen. Upp iväg! Akta pinnen. Vara. Mina damer och herrar, kronofogden håller på att gå i konkurs! Folk betalar inte sina skulder längre. Vi måste göra någonting och vi måste göra det nu! Vi kan tvingas att ta till andra alternativa medel. Medeltida medel. Är rädsla kronofogdens nya strategi? Den statliga myndigheten inför nu ovanligt våldsamma straff för de som inte betalar sina räkningar i tid. Mer om det i kvällens program. Hör du, litar du på myndigheter eller? Jag är i statens tjänst. Jag lider inga fogder och inga verk heller för den delen. Sen skickar de sina små patetiska betalningsanmärkningar. Ja, och små löjliga brev. Syftet med brevet är att påminna om att du har en eller flera skulder. Som någon begärt vår hjälp men får betalt för. Nej, inte du. Favoritfärg. Brun.
Vem gjorde så här mot dig? Det är en lång historia. Och det är en man. Vet du att pengar finns här någonstans? Jag har... Jag har 500 spänn där. Jag löser det. Jag tar min bankdosa och så får jag över. Una! Bonga! Va? Pappa! Skatteindrivning finns i ditt blod. Fyller ditt DNA. Spritter i varje gen. Och vibrerar i minsta molekyl. Du duger inte till någonting annat. Du är ett magnifikt under. Bort. Monster! Jag tror inte i skuld till någon. Hade det varit chill ifall jag är skyldig dig för ölen tills jag får se sen den 25? Read it all.